Steg ett är liksom att lura in sig genom att komma med någonting så jävla korkat som man säger. Vi ska, på det här konceptet ska vi göra idéer, men det kommer inte att hamnas bort. Ja, just det. Alltså, genom att visa någon som gör någonting impossible, men ändå gör det, förstår du? Mm. Vad fan man kan tänka sig. Någon som jonglerar med 58 bollar, eller du vet. Istället för att visa liksom, de här underklädesmodellerna och bara skriva pris och plagg så att säga, så skulle de skriva rubriker och så här. Så vi åkte ner till Tyskland, jag och Stefan Persson, och tog dem i örat och sa, ni ska fan göra som ni ville tillsagda. Och så sa att det kommer vara den marknadschefen som sa att yes, but we in Germany, we are special. We are in what way? Ja, for instance, we have no humor. Det är svårt för ett väldigt litet land att liksom motivera varför de skulle välja en kreativ hjälp från ett så här litet land som Sverige som har 9 miljoner som tillverkar möbler och filar, men inte står för kreativitet direkt. Man kan inte mejla. Man kan, alltså jag tror man måste hitta på något väldigt annorlunda. Mm. Kommer med